Vilka jävla skämmen! Svarar du vunnit på idrottsbacken någon gång eller? Det kommer jag aldrig göra. Kommer jag aldrig. Kommer vi aldrig. Säg lite allt. Vad är det du har där, Mattan, egentligen? Ja, det är då det är bragden här då. Du har så lyckades vinna mot detta lag här då. Mm. Jag bjuder endast 1 000 kronor för denna. Det går liksom inte. Du kan inte undvika detta. Du måste köpa den endast 1 000 kronor. Ja, det är faktiskt bud på det. Det måste jag erkänna. För det kommer aldrig inträffa nej, igen. Precis. Det kommer aldrig mer inträffa igen. Ja, det är det säkert. Filmar. Gå bakåt här får vi se. Det är Andreas Andersson på bussen. Nej, förlåt. Jag ska sluta shot. Oj, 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 är det Mr. Hemlige, Mr. X? Mr. X, och Mr. Y. Mr. Ying. Mr. Skräck! Travallgänget. Här igen, plats. Ja, det ser ju lugnt och skönt ut. Ja, resan har inletts. 100 meter. Jag har aldrig mått så dåligt. Du går precis. Oj. Fina gröna nyanser. Ja, det är grön nyans. Precis, då får vi det fråga Håkan. Vad är det du dricker egentligen? Kan du förklara det för kameran? Absint. Tror jag ni köpte. Okej, absint. Pils, absint. Den enda sanna måltidsdrycken. Ja, det blir en grön konsistens där, ja. Eller någon färgton. Ja, det är något riktigt jävelskap. Vi ska se, jag går bakåt i bussen. Vad har vi i glasen här då? Där kom den ju. Wow. Ja, vi... Åka på botten att... Det går om man ska tända grillen, lägga på den. Vad har du i glaset då? Jag har lånat ut mitt grogglas till unge mannen här. Aha, du har lånat ut det, ja. Och får dricka absint nu då. Det ser jäkligt gott ut. Ingen sprit än. Hur mycket? Nej, jag har fan ingenting med mig idag. Det blir... Har du ingenting med dig? Nej, det blir nyktigt idag. Vi får då se det. Vad är det där? Det är bara chips här i. Bara chips? Jag tycker det kluckar om det. Nej då. Det är helsike. Ja. Vi får väl se. Jag litar inte riktigt på det där. Måste jag säga det. Sprite. Ja, och Sprite. Ja. Jag hoppas det räcker, men en liten i alla fall, det börjar ta sig runt. Vad fan. Okej, det är bra. Då somnar du innan i Jönköping med andra ord. Jag hoppas på det. Och du ser nykter ut idag, visst du? Ja. Det är tragiskt. Ja, än så länge. Än så länge. Ta och ta några folkbilar sen. Skämmen! Den är allihopa! Mr. X vill inte. Här har vi trojkan. Ja, här på den officiella presskonferensen får jag väl meddela att jag avgår. Helgesson avgår. Det är en som kommer fram. Ja, vi har en kycklingflis eller för franskor. Söder, han har full koll på läget. Ola P har fått igång grogglaset, ser vi. Ja, jag ser nu för ett par timmar. Än så länge är det väldigt lugnt här. Som ni kan se, det är... Hej, hej. En beskedlig skara. Två legender som följer med idag. Raggan och Nolo. Kommersen har börjat också. Go.
Kust. Nu får du berätta vad det är du dricker här. Är det cider eller? Nej, det är inte. Ultras dricker. Pappa Kutt som är dricker cider. Ja, jag fick en återfall idag. Säger det. Ja, den andra huliganfilmen. PK har på vi skulle Ultras. Respekt. Norrköping ska få veta. Vass. Det här blir jättegrant alltså. Come on, baby! Sit up and breathe now! Come up, help up for me! Röda, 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 blå! Röda, röda, blå! Röda, röda, blå! Röda, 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 blå! Vaka PM i öster, nummer 10, Fredrik Gustafsson. Nummer 75, Björn Stringhäng. Nummer 2, Marcus Jonsson. Nummer 3, Fredrik Bild. Nummer 5, Peter Sedurov. Nummer 7, John Pelu. Nummer 8, Peter Wibron. Nummer 9, Per Cederqvist. Nummer 13, Marco da Silva. Nummer 15, Daniel Svensson. Nummer 19, Emil Nouri. Ditt jävla svin!
hoppas att ni kommer tillbaka till nästa hemmamatch i Superettan. Stockholm IFK. Nästa match spelas måndagen den 15 augusti. Vi får besöka Open Boys. Tack för idag och välkomna åter. Lasse, Lasse, Jakobsson! Hej, hej, hej!
Pengarna går till Isvon Tifo. Tack vare att alla våra schyssta valpar gjort så många enormt fina flaggor. Vi vill ha mer flaggor. Applåder då! Vi har två saker att aktionera sig ut. Dels mitt signerade veckobrev från 2003. Då vi spelade allsvenska som hamnade på kvällspressen första sida. Samt Peter Wibrons 1-0-boll. Stort minne! Jag hade tänkt att läsa lite det här, men att micken funkar inte så det går inte så bra. Det står att Stefan Johannesson är en mes. Ingen vanlig mes, utan en mes! Hans mamma är en mes, hans pappa är en mes och hans mormor är en ärkemes. Alla släktingar i rakt nedstigande led har varit mesar. När ödet för så många mesar samma århundrade är det fullt omöjligt att avkomman kan bli normalt fungerande människor. Sista raden lyder: detta var ett snällt veckobrev. Nästa gång lovar jag att inte hålla krutet åt. Bäva månne frid, kan du hålla käften? Det är bra, Stefan! Signerat. Pengarna till Isfront. Våre alla mesarna idag. Våre alla mesarna idag. Våre alla mesarna. Våre alla mesarna. Var är alla mesarna idag? Här är alla mesarna idag. Här är alla mesarna idag. Här är alla mesarna idag. Vi har Lydis, Stefan Lysing. Vi har Lysing, Stefan Lysing. Vi har Lysing, Stefan Lysing. Vi har Lysing, Stefan Lysing. Okej. Skjuteknäck! 40! 40 kronor bjudet! 50! 100! 100! 100! 120! 120 på Ola P! 130 på Sigge Snas! 140 på Buken! 150 på Ola P! Kom igen nu, snål jag på pengarna till Tifo! 170! 200 på KJ! 250 pulla på. Hej, vad är 250? 250. Nej, nej, kom ju bort och se. Vad är det fulla? Vi har bjudit dig va. Vad har du 300? Nej, men kom igen, det är det här, det är löjligt. Ja, vad kan du få? Ge mig över dem! Ja, för fan! Ja, KJ! Hej då, Ola! Ola! Bantarna framme på skriket till! Men det måste vara 350 på! 350 på! 300 igen, sa jag! Juni 320, så jag ska ha 50. Ja, 320 då! 320 på sedan! 330 på 150. Vad sa 50? Det var hela 50 dagar. Kom igen! Vi tjänar ju bra på ICA-lagret! Kom igen nu! Ja, din jävla strål! Hej! 350 på KI! En stund! Vad svarar ni på det? Fyra dagar! Jag vill inte ha någon kursen. KI vill inte ha den på lika. Nej. Kom igen nu då! Ola, 375 kronor! Kom igen nu då! KJ, vi ska bara höja på lite. Kom igen nu! 360 kronor! Du har säkert råd. Jag tänker att snacka KJ. Ola, kom igen! Ola, kom igen! Ola, kom igen! Ola, det är tusenlappar! Det är tusenlappar dig för fan! Säg 400 kronor! Nej! Ola P! Fattigare! Ola P! Fattigare! Vi
Riks-testan! Jävla stavelse! Fy fan vad är det? Får du vakna till, Kabila? Hur känns det idag? Är den glada sektionen här? Ja, Mattias Kutz. Filmar du nu? Inte när det lyser ut. Ja. Hur känns det då? Ja, det känns mycket bra. Vi är nöjda med kryss idag. Det blir 0-0. Säger det? Ja, visst. 0-0, ja, känns faktiskt lite så. 0-0 eller 0-1? Vad säger valparna här? Jag säger 1-1. Säger 1-1. 0-2. 0-2. Sådana där positiva jävlar, då kan vi inte med... Nej. 0-0 är helt perfekt. Ja, det låter bra. Matchen blir avbruten. Vad sa du? Matchen blir avbruten. Okej. Det var en... Vad tror du KJ då? Ja, har du... Kryss. För helvete! Han ska börja frysa. Ja, men... Snart man ryka för 300. Asså? Har du sett? Ja, fina grejer. Klassiket. Ölen. Den är faktiskt snygg. Nu glöder kommassen. Det ska inte vara massa sån här jävla skit. Det ska vara glatt. Det är inte lite kvitt. Bilrent ska det vara. Men tanke ut fossilmannen. Den har varit med. KJK, jag tar den andra sorten istället. KJK. Jag får ta hem och tvätta. Du kommer med tjejen. Ola, vad har du dig idag då? Nej, det är ingen fyllning idag. Nej, inte. Vill du inte växla mer eller? Kan du ta med dig muggen? Jag har ingen mugg. Nej, jag har ingen mugg med mig då. Är du mugg? Fossil med. Nej, jag räknar med Ola, han har ju Daisy-mugg. Ja, nej, fan. Det är väl mest. Det är väl mest melodar av det. Ja, guys, Öster. Vad säger ni? 9-0. 0-9, ja jag hoppas det. Det får du vara i så fall. Ja. Vad tror du idag, Karek då? Ja, det blev 9-0 idag. Alltså, du tror det? Du är inställd på det. Vad säger du? Dagens rätt. Är du sugen på det? Vad ska det vara för dagens rätt för något då? Köttfärs och spaghetti eller makaroner. Okej. Okay. Ja. Är det bra det? Och fem stora stark till. Då hoppas vi på det. Och fem stora stark till. Ja, jajamän. Ska det vara? Vad säger du, Ekström? Hoppas du också på dagens rätt? Dagens rätt måste det vara. Ja. Dagens rätt, Öster vinner mot Gais. Får vi upp hårarna? Det gör det, ja. Är du nöjd med oavgjort idag, eller? Du är lite nöjd då, ja. Jag kräver 10-0, sa han innan. Men är det mogna fall svenska nog upp nu då, eller så vet inte vi som slag på oss? Jag kan vara... Vi måste ha fyra bort hela tiden. Vi måste ha en backar och mitt skönta forward, så måste vi ha något. En rejäl forward. Och Johan Svensson. Han är du en grej. Och sen en bra mittfältare offensiv. Och sen kanske en... Nej, vad fan. Visa snuset, Karl-Erik. Ja, just det.
Karl-Erik, är det en sån här bra, har det så bra lag nu tycker du eller? Eller är det en dåligt lag du stiger upp och stiger upp bra? Tycker du är det bra lag eller? Häng jag ska inte ta här och filma. Så nu slipper ni inte undan längre. Jag tycker det är så gulligt. Du kan dra åt helvete. Du kan dra åt helvete. Du kan dra åt helvete. Hej. Ja. Man fan, man måste ju bjuda till här lite. Kör det blir en film. Fråga dansa. Här är hemliga samtal. Ja, nu tillbaka till er här nu då. Ja, det är så gulligt med när... Alltså du har bevis för det eller? Nej, jag har väldigt dåliga bevis för det. Jag tycker det är där. Borta ni två. Jag tycker det ser ganska så städat ut måste jag säga. Medan det är liksom lite space emellan och händerna är ju på ölen och inte någon annanstans. Vänta hemresan sen och filma. Ja, precis. Jag kanske skulle lugna mig lite och ta det om några timmar. Ja, det låter tungt. Ja, låter bra. Istrons första ordförande är med på bild. Stort. Är det något du vill säga om den här föreningen? Det finns inget. Inget som lämpar sig i video. Nej, vi har ju här alltså en duo som dynamisk duo som har varit med många år nu. Tycks om det. Lämna livet med allt man har. Vad är det, Kalle? Nej, det är med dig. Vad fan dricker du för någonting? Bra öl, eller? Hallå Ola! Inte helt. Nu ska vi köpa tidningar. Jag ska köpa mor. Vad är det för något då? Ja, det är smaskigt. Kaffe? Ja, kaffe. Päron med här då. Ja, det är ju tragiskt. Nolo. Kolla Nolo där. Står där med näsan i fittan. Vad sa du? Levinson, och du ska vara mentalskötare och stå och säga könsord. Ja. Jag som fritidsledare mot sådana här. Som 35 år, bara stå i den handlingen. Tänk när dina elever får se det här. Ja. Och när vi är oavgjort då? Ikväll ska äntligen Karl-Erik få sex med Elisabeth. I Hommantorp. En sega. Karl-Erik är nöjd med oavgjort idag, Singo då. Karl-Erik är mycket nöjd med kryss idag. Vem är inte det? Nej, vem är inte det? Du har käften full med mat! Okej, dagens lookalike. Jag är Fadde. Fadde och... Jag har kul som vinner hos. Jag fan är kul. Ja, kanske inte då. Så trött, Matta. Jespa utav nervositet. Ja, det är bara fel. Kommer Nolo här med gott bästa hända.
Det var en som hade ringt på mitt Xbox nu. Ja. Jag ska ha ringt mitt Xbox nu. 1500 spänn. Chippat och klart. Originalspel. Och så säger han alltid med. Säger han alltid sen. Men då när jag körde med din bil här på en gång. Det är low football. Thank you.
offside som passar Öster på att göra sitt första byte. Nummer 10, Fredrik Gustafsson, loggat in med. Utgå på grund av skada. Inkommer nummer 4, Martin Claesson. Tack så mycket. Vi ses igen.
Den här ska öppnas idag klockan 15.55 ungefär när vi har hunnit ut från arenan. Ja, exakt. Och ska den drickas? Den här ska också insupas. Fransk champagne, fransk pojke, fransk snusk. Fransk champagne, svensk pojke. Jag vill vara en champagne. Stefan Jarl, största dokumentärfilmare i Sverige. Vad säger du nu, Hugo, inför matchen då? Ja, det är SM-guld nästa år. Vad säger du? SM-guld nästa år. Ja, ja, visst. Är det ingen match mot Västfront idag? Vad har du att säga, skägget? Ja, det blir 0-2. 0-2, ja. Alltså, vi alltså, vinner Mjällby över Ljung Chile, så vi klarar ändå. Nej. Guys, kan fortfarande ta en längre. Taktik på Fröjabaslut! Nej. Hej då! Har Geis gått in i väggen? G! Fan, att de inte kunde hålla det. Så vi kunde gå till... Vänta, många ball! Många ball, må bomma!
älskar Öster! Vi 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 är tillbaka! Vi är tillbaka! Vi är tillbaka! Fy fan vad gott! Underbart! Ja! Lasse! Lasse Jakobsson! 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 Lasse! Lasse Jakobsson! Jakobsson! Lasse! Lasse Jakobsson! Jakobsson! Lasse! Lasse Jakobsson! Jakobsson! Stefan Lindstig och Israels folk glad. Fick vänta i 40 år. Ni började bara vänta i 2 och nu är vi hemma. Nu är vi tillbaks. Nu slår vi vår bopål i Allsvenskan och kickar ut äsen Kalmar FF ner till Superettan. Rätten. Det är 6 år sedan sist. Vi vandrade mot det här samma oklädningsrum. Ja, men nu har vi inte Cedermarker kvar, så det är inte riktigt lika bra längre. Nej, det är väl... Det går Johan an. Vi har ju Cederqvist. Ja, det går väl an. Johan Linde! Johan Linde! Johan Linde! Johan Linde! Johan Linde! Härligt! 6 år sedan sist. Sen... Vi var på omklädningsrummet sist. Skål förste, skål förste, skål förste ska det vara! Soja! Soja! Så jävla vackert! Vinnande. Tobbe! Vi älskar Öster! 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 Vi är tillbaka! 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 In med klackpistolen! Röda!
Jajamän! Stäng Norrlandsfönstret! Med en smäll! Det räcker! Nästa år så åker vi bara till Stockholm! Jajamän! Division 1 norra, vänta! Nej! Det är allsvenska läget! Välkommen! Lite säsong nu! Flytta på er, här har vi herr ordförande. Ja, måste jag alltid vara med? Jajamän. Hur känns det en sån här dag som den här då? Man känner sig lyrisk. Alltså, så underbart att åka med alla dessa skämmen som är med i den här bussen. Tanken inför matchen? Ja, det blir kross idag. Blir det? 3-0 till hösten. Så bra ut. Vad säger du? Håller med min kära ordförande. Va? Jag håller med min kära ordförande. Ja, okej. La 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 la. För vi älskar det röda och blå. Kom igen hela bussen. La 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 la. Vi allsvenskar, vi är tillbaka. Ja, det vet vi. Nej, var tyst. Älskar de röda och blå. Här har vi den bakre delen av bussen. Som vanligt en massa fyllen. Här har vi... kommer vandrande här. Ser stabilt ut. Där har vi Andreas Andersson. Nej, jag ska sluta med det nu. Det har jag redan på bild. Ja, precis. Och här har vi Bengan Berg och Lind och... Ja, med grann. Ja. Vad tänker du inför dagens match då? 3 champagne, 24 öl. Det är inte dåligt. Det är på den nivån alltså. Ja, det är hårt. Svamm i Trelleborg. Vi letar efter 3 lyktor.
Frågan är var är till lyckan? Sitter vi här och vet om vi ska äta någonstans då? Riktigt kväll så står nere i Istvart och de ska leta efter sitt och äta då, ja. Vad var det hette, sa du? Jag vet inte vad det heter, det är en knall i alla fall att vi inte hittar dit. Jag tycker vi försöker söka en fåraherde som kan föra den här skocken i land. Vet du? Just nu så här, det ligger något i det. Ja, det är lite osäkert. Ja. Vi faller i blås i den jävla åbäcken! Han ska gå i spetsen. Säg. Skämme. Har ni frågat om Trelleborg, är de vägen? Nej, vi har frågat om de har något vuxet att göra. Jag vet inte, men vi måste ju bara någon vedträna. Ah! Tycker jag har en... Det här är ett sånt smidigt ställe nu, va? Ställe alltså, som funkar. Har vi en valp? Hej! Ska inte vara vägen, Singo? Jag har inte vägen. Jag har aldrig vägen. Thank you. Yes. Det är kommentarer. Ja, det, nu jävlar det är sista. Känns han så här långt? Ja, vad ska man säga? Lite seg känsla. Okej. Okay. Lite bakis? Ja, ja. Det går vissa rykten om det. Ja. Vem skulle kunna skvallra sånt? Man undrar ju. Skulle det kunna vara jag? Nej, ja, man undrar ju. Det tror jag inte. Du, han har läget fullständigt under kontroll, min grabb. Alltså, kom inte och säg någonting om min grabb. Alltså, det ska jag klart för. Okej. Ja, han är inte så farlig som någon ser. Ett så farligt som det ser ut sig. Som man låter, vill jag säga. Nej, det låter. Det är elakt att göra faktiskt. Och sen han har ju en förmåga att bara måla på. Det känner vi till. Nej, jag är inte målare, jag är snickare. Det är fan jag som står för D-Max bygg, alltså. Det ska ni ha. Och det vill jag ha med i reklamen. Gubbe. Och det ska vara min far. Ja, han är sån bara. Ja. Jag kan inte göra någonting åt det. Mina barn älskar mig. Ja. Jag hoppas att hela Isfront kommer att älska mig. Det gör vi alltid. Och att ni anlitar min firma D-Max bygg. Ingen reklam nu. Ingen jävla reklam. Är det bra nu? Det här är bra. Nu kan vi stänga av. Allt är subjektivt. Du och jag skulle få barn. Connection. Kör vi där, connection. Singo lever ihop med Stalin, bara det liksom. En död man. Typ borgarbracka. Två timmars pistagenötätande. Har vi pistagenöten? We do! We do! We love you, Sinta! We do! Oh, Sinta, we love you! Love you, Sinta! We do! Sinta! Maduro Silva!
Trelleborg 2-4. Tyvärr, men Hansa Rostock hade med något fint till oss. Det var det värsta till oss. Ja, det uppskattar vi jättemycket. Jag var i Italien. Hade man sånt här armband och blev filmad, så fick man vara med i sån tv-show där i Italien. Okej. Är du med? Är du inblandad i det? Nej, inte mycket. Snackar ni italienska eller? Si. Säg lite upp till dig med Jocke Radione eller med Vita. Nu får jag allt snackat. Rätt bunt, Kalle. Men du måste tillägga att det var bara allsvenska reklam! Ja, men hur gick det i matchen då? Åt helvete! Marcus Jonsson! Du missade ju, du bara small i dörren ju. Skjuter du sönder då? Ja, tredje champagnen. Jävlar, vad gott. Första korken i huvudet på vakten på arenan, men det gick vägen ändå. Vi tryckte i oss den på skithuset. Här luktar tång i Trelleborg. Ja, det är otroligt. Här är Trelleborg. Ja, det luktar fisk i Kalmarsund, men hur luktar den då inte i Trelleborg? Är vi i Trelleborg? Jag lite påminner lite om det.
Kan du sjunga den där ramsan du sjöng innan singeln? Ja, den om Linn och Linn. Så får den. Vi sparar den när jag stängt av kameran. Alla luktar fisk. Säger du att fisk? Ja, det är, visst, det är aldrig kul att förlora, men det är skitsaksamma. Som sagt, skitsaksamma. God öl. Ungefär som jag känner. Ungefär som jag känner också. Ola ska bada! Ola ska bada! Håll på Trelleborg, håll på Trelleborg. Trelleborg är bäst, Trelleborg, Trelleborg, Trelleborg. Åh, oh, Trelleborg, håll på Trelleborg, håll på Trelleborg. Trelleborg är bäst. Här är lite deppigare hos EF Frankrike. Skål och välmö, sitta och kolla på den fina utsikten. Det var det enda som var vackert idag. Skål och välkommen. Det är en jävla bonjävel. Vi har lite valpar här också. Vad är det där? Det är en valpjävel. Vad är det där borta? Sån jävla kamera. Det är vattenklass. Jag filmar inte vattenklass. Som finns ut på landet. Det är raka förlustning. Det är en båtjävel. Nej, vad jag håller på sig. Fan vad det luktar i det. Ja, visst. Visst är det. Vad har vi att säga om det här då? Dagens match. Bättre jojo-lag än stabilt mittenlag alltid. Tobaks. Kalmatrisar, ja. Nej, det är ungefär det. Lasse också vill säga något. Vad tycker du, Lasse? SM-guld nästa år. Vad sa du? SM-guld nästa år, sa jag. Ja. Okej, där stänger vi av kameran och tackar er för er medverkan så här långt. Det har varit en trevlig angenäm resa, men nu blir det inte för sjukt. Nej, för sjukt. Varför inte? Bara för att du kommer fram till realisterna så blev det inte sjukt. Nej, det var bäst. Vad seriöst det var här. Ja. Det är Anna Rydén som ska öppna börsen nu. Ja, just det. Jag släpper lite aktier nu i Ursa. Står över veckopeng i 2 veckor där vi inte kan köpa helt och spela. Ja, det ligger nog något i det. Eller hur är det med det, Anna? Ja, det är klart det ska jag. Nu har vi kommit fram till Faligård. Det största fyllet i Växjö stad. Nu ska vi bjuda på en Mariestad inhandlat i Deutschland. Ja, precis. Inhandlat i Deutschland. Ni hittade hit. Ja, det säger jag. Jag hittade mina bilder. Hallå snyggingar! Tja! Var är vi på väg någonstans? Till Frida. Hem till chefen. KIs chef. Okej. Okay. Ja. Låter intressant. Allt är intressant. På andra sidan vägen så har vi ett... Pappa Hatt och Hatten och dem. Vi har ett gäng till där. Här har vi... Miss Växjö! Ja.
Vi är kvar på... Vi är kvar på området, alltså... ska man säga? Mellan stan och Dalbo, kan man säga. Vänta på... på chansen går över. Här kommer den. Här kommer chansen. Ta chansen. Här har vi gänget. Stig Dikpung. Han superbort. Var, han har superbort allting. Det är jag bara som jag är, va? Ta mig. Finns som det någon att slå ett exemplar av Tiger Milk? Nej, det är ingen smånen. Ja, men Bell och Sebastian skulle vara otroligt glad. Det är för pretto. Ska behöva det. Det är för pretto. Då kan jag gå upp. Den här apan från Solna och Kester. Han älskar Britpop för att komma ut. Alla utom Bell och Sebastian då. Hata, det är skottar. Jag skulle säga long live Skåne, long live the Republic of Scots. Edinburgh. Celtic 7 and the Rangers 1. I will always celebrate. Medan de där fyllsturerna vet en snackars tur. Så kan vi ta lite snack bara. Så att, som lite utfyllnad då. Då kan jag säga så här. Ja, fy fan. Alltså det är... Det är helt underbart att vara tillbaka i Växjö och få stryk med Marte 4-2. Ja, men ändå så är det är vi som ska upp dit. Och nu jävlar kommer det hända saker alltså. Vi kommer att ta tjuret vid horna. Det har vi bestämt. Okej. Okay. Låter jävligt spännande. Ja, jag är med på det. Fortsättning kommer. Fortsättning följer.